Välkommen att följa med 2022 års information inför stödansökan. Det här är inspelning som vi gör tillsammans med Ålands landskapsregering. Jag är Bertil Storsved, jobbar vid Statens ämbetsverk och ska då ha en kort introduktion om grund- och förgröningsstöd och de stöd som ni söker hos kommunen. Thomas Svanström från landskapsregeringen har en skild video där han presenterar landskapets stödformer, miljöersättning och kompensationsersättningen. Vi övergår genast till att se på de här bilderna och den informationen som finns. Jag ska börja med att visa de här webbadresserna som är väldigt nyttiga. Råkavirasto.fi och välj svenska. Där finns all information som ni kan behöva om jordbruksstöd. Och själva stödansökan Vipo finns ju på viporåkavirasto.fi. Det här kommer jag att nämna flera gånger ännu under presentationen för att de är väldigt bra att komma ihåg. Årets stödansökan 2022. Det sista året av pågående stödperioden. Och det är inga större förändringar i år. Den enda förändringen egentligen är att EFA-träda får odlas och skördas i år. Men man måste fortfarande anmäla att det är EFA-träda. Gör man det kan man sedan odla vall, spannmål eller vilken gröda som helst på arealen. Det här kommer jag till mer senare under presentationen. Ansökningstiden är som tidigare år fram till 15 juni klockan 23.59 om ni gör ansökan elektroniskt med Vipo eller 16.15 om ni lämnar in det till kommunens lantbrukssekreterare på pappersblanketter. Pappersblanketter skickas inte längre ut till gårdarna. Det hade inte gjorts på många år. Utan allt finns på nätet att hämta ner om man vill. Råkavirasto.fi. Välj svenska, välj odlare. Där finns all information, alla guider, alla blanketter som behövs. Kartor och sånt hittar ni i Vipo-tjänsten, Vipo-stödansökan. Kommunens lantbrukssekreterare eller landskapsregeringen ger också de blanketter, de kartor och de skiftesuppgifter som ni kan tänkas behöva vid ansökan. Så kontakta din lantbrukssekreterare om du har frågor kring ansökningar eller information eller blanketter. Du har fått hem per post ett brev från Livsmedelsverket. Där man beskriver årets stödansökan, vad man ska komma ihåg och tänka på. Läs det noga. Fundera på om det är någonting speciellt som berör din gård. Och sen vet du allt vad som har förändrats till i år. I det här brevet beskrivs också den kommande stödreformen nästa år, 2023. Läs det också för att sen vet du vad som kommer att ändra. Jag kommer inte att desto mera gå in på förändringarna nästa år. För det är så bra beskrivet redan i Livsmedelsverkets brev. Läs det så vet du vad som kommer. Vad jag vill redan nu påminna om är att kontrollera ditt telefonnummer och din e-postadress i Vipo-tjänsten och i stödansökan. Kom ihåg att anmäla en mobiltelefonnummer i stödansökan och ange en e-postadress. För Livsmedelsverket skickar ut textmeddelanden med påminnelser och liknande när det är aktuella saker på gång. Och om gården inte har anmält en mobiltelefonnummer så går man miste om den informationen. Uppdatera därför till en mobilnummer i stödansökan. Samma sak, ange en
e-postadress som du använder. För Livsmedelsverket skickar månatligen ut odlarbrev med aktuell information. Och från och med nästa år så kommer all information att skickas ut per e-post. Det skickas inte längre pappersbrev med information om jordbruksstöd. Det årets brev som du just har fått, det är det sista som kommer i pappersformat. Resten kommer som e-post. Den viktiga e-postadressen, rokavirus.fi, välj svenska. Där finns all information man behöver. Välj odlare. Välj stöd och finansiering. Finns rubriker och länkar till alla stödformer som finns. Alla blanketter, alla guider, också tidigare års guider finns där. Det finns avdelningar, flikar med övervakning. All information som behövs finns på den här sidan. Så gå gärna in och se på det när du har tid någon gång och kolla allt vad som finns där. Vipo vill påminna om att Vipo är betydligt mer omfattande och mer användbar än bara stödansökan. Den är öppen året runt. Du kan gå in och kolla betalningshändelser, stödberäkningar, skriva ut sammandrag inför bokföring och deklaration. Du kan ändra uppgifter, kontaktuppgifter. Man kan kontrollera kartor, skiften, arealer och så vidare. Kommande år så blir Vipo-tjänsten allt mer viktig och mer användbar för odlarna. Så ta dig gärna tid att gå in och se på allt vad som finns där. Stödansökan i Vipo finns på adressen vipo.rokavirasto.fi. Välj svenska. Inloggningssidan ser ut som förut. Klicka på blåa knappen så kan du logga in med till exempel bankkoder. Livsmedelsverket har publicerat en hel del videon med anvisningar just för Vipo tjänsten och Vipo stödansökan. Gå till YouTube, sök till exempel efter Vipo eller Vipo anvisningsvideo, så kommer du att hitta drygt 10 svenskspråkiga videon och ett 30-tal finskspråkiga videon. Många av de finska videorna har svensk textning eller kan få svensk textning. Som du ser att det finns en länk med undertexter i videon, så kan du när du ser på den videon öppna upp YouTube-inställningarna och välja textning på svenska. Och då blir det en maskinöversatt till svenska från av videon. Språket kan vara lite fyrkantigt, men att det är fullt förståeligt, så testa det här. Speciellt ansökningsförfarandet och kartfunktionerna är väldigt bra beskrivna i de här YouTube-videorna. Så om du är lite osäker på hur kartfunktionerna finns, hur man korrigerar varskiftesgränser och sånt, så kolla de videorna. De är suveräna. Vipo stödansökan har lite nytt utseende i år. Den har blivit mer användarvänlig. Och nu så går man från vänster till höger, flik för flik, medan man gör ansökan. Man börjar med fliken till vänster med skiftesuppgifter och avslutar sen med skicka ansökan längst till höger. Och när man har gått steg för steg så har man då kommit ihåg att göra allt vad som krävs. I övrigt så är vi på stödansökan väldigt lika som i fjol. Har du använt den tidigare känner du igen dig och den är lika bekant som förr.
Kom ihåg VIP-rådgivaren, den näst sista fliken. Där finns en massa kontrollfunktioner som granskar att din ansökan är rätt gjord och påminner om någonting är oklart. Där ser du att du har tillräckligt stödrättigheter. Du ser om du har, om du ska ha EFA-träda och så vidare. Det finns två typer av anmärkningar. Gula, som säger att någonting kanske är fel och behöver kontrolleras. Men det går att skicka in ansökan i alla fall. Kontrollera de gula anmärkningarna noggrant. Det finns röda anmärkningar, sådana felaktigheter som gör att ansökan inte kan skickas in. Till exempel man har glömt att ange en gröda på något skifte. Men använd VIP-rådgivaren. Det kan undvika misstag. I VIP-programmet, när du har öppnat upp vad vi kallar stora kartan, så finns det många olika kartnivåer som man kan använda. Man ser fjolårets, man kan få fram fjolårets jordbruksskiften. Man kan få fram skiften som var i fjärde eller femte året vall och som därmed kanske blir permanent vall från och med i år. Man får fram fastigheternas rågränser och så vidare. Så laborera gärna med de här olika kartnivåerna och se vad som är användbart. Det är i korthet om VIPO, elektroniska tjänsterna och ansökan. Vi går vidare till stödformerna, stödvillkorerna. Och det är sjunde året som det körs nu, så det får bli en snabb repetition. EU-direktstöd som du söker hos kommunen. Som tidigare arealbaserat stöd som kräver stödrättigheter. Grundstöd, förgröningsstöd och stöd för unga jordbrukare. För de som är under 40 år och varje jordbrukare högst 5 år. Det finns produktionskopplade stöd för åkergrödor och djurstöd. Allt det där är som förut. Bidrag för jordbruksgrödor som förut. Proteingrödor inklusive oljeväxter, råg och frilandsgrönsaker. Reglerna är samma som tidigare. Om du har en blandning av proteingrödor eller blandning av oljeväxter, så kolla noggrant i ansökningsguidens bilaga vilken grödkort som ska användas för de här för att de ska vara stöddugliga för produktionsbidraget. Stöd till unga jordbrukare. Kontakta din lantbrukssekreterare om du kanske uppfyller stödvillkoren. Stödrättigheterna är sista året i år. De slopas från och med 2023. Samma villkor och krav som tidigare gäller nu då, ännu i år. Stödrätterna kan köpas, säljas och hyras som förut. Kan också hyras ut utan mark. Kom ihåg att kontrollera att du har tillräckligt och att inte hyran av någon stödrättighet har tagit slut och som behöver förnyas. Du kan kontrollera dina stödrättigheter i VIPO. Välj fliken gård längst till vänster och där finns länk till stöd och stödrättigheter. Där ser du hur många du har, hur många hektar stödduglig mark du har. Och om det är överföringar av stödrättigheter som har upphört. Nere, markerat med de röda pilarna nere i högra hörnet här på min bild. Där ser du vilka som har upphört och som kanske behöver förnyas för i år. Det är mycket användbar flik, så gå in och kolla den här. Man kan i vissa situationer få stödrätter ur nationella reserven ännu i år. På samma sätt som tidigare. Det är oftast fråga om en ny jordbrukare eller en ung jordbrukare som har varit jordbrukare i högst 5 år. Den ansökan lämnas in till Statens ämbetsverk
Kontakta oss på Statens ämbetsverk om du tror att du kan uppfylla de kraven och du har möjlighet att söka stödrätter ur reserven. Förgröningsstödet, samma krav och villkor som tidigare i år. Du kommer ju ihåg att det finns krav på diversifiering av grödor. Gården bör ha minst 2 grödor om man har 10 hektar eller mer. 3 grödor om man har över 30 hektar åker. Det här brukar inte vara något problem. Gårdarna har oftast tillräckligt antal olika grödor. Men kom ihåg att kravet på 5% EFA-areal gäller också i år. En gård med mer än 15 hektar åker ska ha angivet 5% EFA-areal också i år i sin stödansökan. En schematisk bild när man ska ha EFA-areal. Om gården inte odlas ekologiskt, gården har mer än 15 hektar, gården har inte 75% av arealen i vallträda och eller baljväxter. Gården har inte heller mer än 75% i permanent gräsmark eller vall. Om man inte uppfyller något av de här undantagena så ska man ha 5% EFA-areal och bör då anmäla antingen kvävefixerande växter eller EFA-träda. Vi kommer till det här mera. En liknande graf för hur man snabbt kollar upp om man ska ha 2 eller 3 grödor. Kom ihåg att kravet på att ha EFA-areal gäller fortfarande i år 2022, fast man får odla EFA-arealen med vilken gröda man vill. Som EFA-areal kan man anmäla grönträda eller grönträda med näkta växter eller kvävebindande växter som exempelvis ärt, bondböna, lupin, rena klövervallar eller lucernvallar. Eller rättare sagt, det bör vara minst 50% av frövikten ärtböna, lupin eller klöver, lucern. Kravet på EFA-träda gäller fortfarande trots det här undantaget med EFA i år. Kravet på EFA-träda är att det ska vara i regel grönträda eller stubbträda och man får inte ha någon jordbruksanvändning första till 15/8. Kravet på EFA-kvävefixerande grödor. Minst 50% av frövikten bör vara kvävefixerande. Ni kan använda de här grödkoderna. Och som det är blandning av ärt, bondböna, sötlupin plus spannmål. Kvävefixerande växter över 50%. Blandade grödor med klöver över 50% plus vallgräs. Kvävefixerande gröda ska sås senast 30/6 och få brytas tidigast 31/8. Och observera att man får inte använda växtskyddsmedel på kvävefixerande gröda som är anmält som EFA-areal. Man får inte heller ha betat utsäde när man sår in den typen av kvävefixerande grödor. Här kommer vi till det enda nya i år. Undantag från EFA-trädor 2022. Ukraina-kriget har lett till att det kan bli brist på livsmedel i världen. Och därför har man ett undantag i år att man får odla och skörda EFA-areal.
Det betyder att det som man anmäler som effa grönträda vall kan man skörda som hö eller ensilage eller beta. Och man får också odla vilken gröda som helst på effaträda. Spannmål, potatis, grönsaker, vilken gröda som helst. Om man använder det här undantaget och odlar en skördegröda och anger det som effaträda, undantagsareal, så får man gödsla den, man får använda växtskyddsmedel. Arealen ska anges som effa-areal och räknas som effa-areal när det gäller diversifieringen. Trädesperioden är fortfarande fram till 15/8. Den arealen får man alltså bryta tidigast följande dag, den 16/8. Och stöd för den här arealen betalas som om att det är träda, även om man odlar spannmål eller någonting annat på den. Och kom ihåg att kontrollera IVI på rådgivaren att du har tillräckligt med F-areal angiven i årets ansökan. Man måste ange F-areal även om man odlar det med spannmål eller någon annan gröda. Då är frågan, hur anmäler man F-undantagsareal? Om det här skiftet är gräsbevuxet, alltså vall, som man skördar eller som betas, då anmäler man det som grönträda, vall och äng, den grödgården. Kryssar i F-areal. Om man odlar någon annan gröda än vall, spannmål, potatis, grönsaker, vilken som helst, då anmäler man det som grönträda, vilt och landskap. Man anger alltså grönträda, vilt och landskap, inte den odlingsväxt som egentligen växer där. Men kom ihåg att skriva in i tilläggsinformationen på jordbruksskiftet att på skiftet odlas havre, EFA undantagsareal. Då är informationen angivet i ansökan och allt är helt korrekt gjort. Ett exempel på hur man kan anmäla det här. Jordbrukaren odlar bundböna på skiftet. Då kan han anmäla det här antingen som grödan bundböna och ange det som EFA-areal. Då är det EFA kvävefixerande gröda och ska följa stödvillkorerna och kraven som för EFA kvävefixerande. Då får han stöd för bundböna, miljöersättning, bidrag för jordbruksgrödor och så vidare. Alternativt så kan man anmäla det som bundböna, anmäla det som grönträda, vilt och landskap. Och kryssar i att det är F-areal, skriver som tilläggsinformation att det är undantagsareal EFA, odlas med bundböna. Då räknas det som EFA-träda, får odlas och skördas helt normalt, men man får inte använda växtskyddsmedel. Och det får stöd som om det var grönträda, alltså lägre stödnivåer än i första exemplet. Ett tredje exempel, jordbrukaren odlar havre på skifte, kan anmäla det som grönträda, vilt och landskap, kryssa i F-areal, skriv i tilläggsuppgifterna, odlas havre, F-undantagsareal, då är också allt okej. Okay. Havren räknas som F-träda, betalas stöd som för grönträda. Kontakta lantbrukssekreteraren om du har frågor kring det här och ifall du tänker använda undantagsarealen. En fråga som alltid mellanåt kommer
Är det skördekrav eller inte på åkrarna, på det som jag odlar? Stödvillkoren för grund- och förgröningsstöd har inget uttalat skördekrav, men skötselkrav. Man ska odla med avsikt att få en marknadsduglig skörd. Det betyder att man ska så, markbearbeta ordentligt, gödsla, växtskydd och grödan ska bevaras fram tills det körde klart. Man ska alltså eftersträva en ordentlig skörd. Det här problemet förekommer ibland på vallar på växtodlingsgårdar. Man har gammal vall som man lägger i vall i år efter år. Gödsas inte, kördas inte, ogräsbekämpningen görs inte. De här brukar kunna ge tvärvillkorspåföljder ibland vid övervakningar. Naturbete och äng, permanent bete, finns det skötsel- och skördekrav där? Permanent bete, naturbete och äng är alltså en öppen gräsmark som sköts och nyttjas till att odla gräs eller annat örtartat foder. Antingen naturlig förnyelse eller att man plöjer upp och sår in det på nytt. Naturbete och äng ska skilja sig tydligt från växtbestånd i naturtillstånd. Det ska synas att det här är kött. Betesgång, slåtter, röjning eller någonting annat bör göras årligen. Om ni är osäker på att uppfylls kraven, anmäl det hellre som någonting annat, annan stödform eller ange det som tillfälligt icke-odlat. För det finns skötselkrav också på naturbete och äng. Ska jag ange det här som grönträda eller som vall? Vall ska odlas med avsikt att få en skörd, ska förnyas regelbundet, gödslas och ogräsbekämpning. Det ska vara bra växtlighet. Har en högre stödnivå. Grönträda har man för att bevara marken odlingsbar för kommande behov. Lägre skötselkrav, men bör också skötas. Vi brukar rekommendera att grönträdan bör slås årligen för att hålla ner ogräs och hålla bort sly. Om du är osäker på att fyller skiftekravet för vall, ange det i så fall som grönträda. Det är lägre skötselkrav. Det är nästan samma stödnivå som för vall. Det är bara miljöersättningen som lämnar bort. Och det brukar vara bättre så vid en eventuell övervakning. En fråga som vi får ibland är att när får man bryta en träda? Vid höstsådd får man bryta en vanlig träda 15 juli. En EFA-träda får man bryta tidigast 16/8 vid höstsådd. Och om man inte har höstsådd på trädesåkern tidigast 1/9. Men man rekommenderar att håll trädan kvar oplöjd över vintern för miljöhänsyn och vårplöj sen på våren. Tvärvillkor som förut. Man ska följa god odlingssed och gällande lagstiftning. Landskapsregeringen har gett ut en tvärvillkorsguide och en checklista för tvärvillkor som ni hittar på landskapets hemsida. Googla på landskapsregeringen tvärvillkor så hittar ni den information som behövs. De saker som vi ser på vid en eventuell övervakning från Statens ämbetsverks sida så är dikes, renar och skyddsremsor, bekämpning av flyghavre, att åkern är odlad enligt god jordbrukarsed, sådd, gödslad, ogräsbekämpad. Trädorna är skötta, i regel är det grönträda.
det ska finnas en orsak till att ha svart träda. Man har tillstånd att ta bevattningsvatten ifall man bevattnar. Permanenta betesmarker, permanenta gräsmarker är skötta och odlas enligt goda odlingsmetoder. Och att man skyddar grundvatten från att förorenas av bekämpningsmedel eller olja. Sen landskapsregeringen ser på andra tvärvillkor. OMHM ansvarar då för djurskydd och livsmedelshygien och granskar det på sina granskningar. Landskapsregeringen har också uppdaterat checklistan för tvärvillkor. Finns på landskapets hemsida. Ta gärna fram den och gå igenom och se att ni uppfyller de krav som finns. Landskapet har också tagit fram en sammanställning av alla antecknings- och journalföringskrav som finns för jordbruksproduktionen. Den hittar ni också på landskapets hemsida. Den är väldigt tjock, men att ni behöver inte bli bekymrade för att där finns då alla krav som finns. Och väldigt få gårdar har alla produktionsformer som nämns där. Man har väldigt få har äggproduktion, utsädesodling, försäljning av levande kalkoner och så vidare. Så de flesta gårdar berörs bara av en del av de här anteckningskraven. Men se gärna på dem för att där är sammanställt allt vad man kan tänkas behöva anteckna. Oftast finns de här uppgifterna färdigt på gården i skattebokföringen, i miljöersättningens anteckningar och så vidare. Det var i korthet det som jag tänkt ta fram här inför årets stödansökan. Samma regler har gällt i 7 år. Du kan det här än. Det är gamla saker. Ingenting har förändrats. Själva ansökningsförfarandet är samma som tidigare. Har du frågor kring det här så kontakta din lantbrukssekreterare eller hushållningssällskapets rådgivare. De kan hjälpa till med de här frågorna. Vad jag nu kan nämna till sist här. Över 95% av de åländska jordbrukarna gör sin stödansökan elektroniskt. Och det har varit en 15-20 ansökningar som kommer på papper de senaste åren. Från och med nästa år så kan man bara göra ansökan elektroniskt. Pappersblanketterna lämnar helt bort. Så det är bra tillfälle att i år testa på e-ansökan. Den är väldigt användarvänlig, lätt och man minskar antalet fel så testa den. Men i korthet, det var det som jag ville ta fram om årets stödansökan. Önskar dig och alla andra jordbrukare en bra vår och sommar.